Berätta om Visita. Ja, Visita. Titta gärna in förlåt. I kameran. SHR byter namn den 23 april till just Visita. Och det gör vi därför att vi under många år nu har breddat oss. Ja. Vi är mycket fler än bara restauranger och hotell. Och därför så ska vi nu byta namn till Visita. Okej. Men du säger att ni är mycket mer. Ja. Berätta, utveckla det lite grann. Ni är mycket mer vad då? Vi är till exempel skidanläggningar, camping- och stugbyar. Mm. Det är nöjesparker, spaanläggningar. Vi täcker med andra ord ganska stor del av hela besöksnäringen. Och det är det som gör att vi måste byta namn. Därför att SHR står ju för Sveriges hotell- och restaurangföretagare. Och det är i sig lite för begränsande faktiskt. Tror du att ni kommer få ett starkare inflytande med tanke på den ändringen som ni gör nu? Ja, det tror jag. Därför att vi har ju många som ingår i besöksnäringen i Sverige. Ja. Och Sverige är ju faktiskt, eller förlåt, besöksnäringen är ju en ny basnäring i Sverige. Och jag tror att det är oerhört viktigt att vi kan samla så många som möjligt under en hatt. Tala med en mun. Hur viktig är besöksnäringen för Sverige? Alltså det är mycket, mycket viktigt. Det är ju alltså vår stora basnäring i Sverige. Det är den kommande, riktigt starka. Alltså den står idag för ungefär 94 miljarder i exportintäkter, vilket är mycket större än många av de vanliga basindustrierna. Ja, det är bara det tycker jag är värt en applåd i sig, eller? Tackar. Jo, ett hett ämne det är momsen som vi har då kommit in i det nya året med en ny momssats för restaurangerna. Det har väl blivit så att det har blivit en lite gråzoner lite här och där. Jag bara undrar för egen del, var det någonting man kände till innan att man inte hade kanske haft riktig koll på hela den här förändringen eller? Ja, alltså det är ju så här att beslutet i riksdagen kom ju i slutet på november. Ja. Lagen trädde i kraft den 1 januari. Ja. Det är en oerhört kort period för omställning. Och det är ju så att Skatteverket är ju de som då tolkar alla de här nya förutsättningarna och reglerna. Och vi står ju i ständig kontakt med Skatteverket för att få svar på alla de här frågorna. Ja. Och vi som organisation, bransch- och arbetsgivarorganisation, vi får inte tolka. Och därför är det ju så här att det här har ju klumpats ihop och vi har en ständig dialog med Skatteverket och med våra medlemmar för att få svar på alla de här frågorna. Och de kommer successivt. Och det är en sån här sak som har blivit ganska problematisk, det är ju just för hotellen med konferensavgifterna. Alltså det är ett jätteproblem. Det var precis det jag tänkte komma in på. Att för det där blir ju en liten gråzon. Är vi på konferens eller är vi på restaurang? Exakt, liksom? Exakt. Så det kändes lite huvudlöst, ja. Just den delen där. Och det är det ju, därför att hur vi än vänder och vrider på det så är det ju så att alltså, Skatteverket talar om att de vill skapa enkla och lätttolkade regler för alla. Ja. Det är ju en av deras paroller. Just det. Det här blir ju inte enkelt. Det här är ju ytterst komplicerat. Ja. Och därför så måste vi ju självklart försöka få till stånd en förändring. Och vi har haft möte med generaldirektören. Han inser problemen. Huruvida det kommer att leda fram till en ändring, det får vi se. Okay. Men vi har ganska starka argument tycker jag. Ja, absolut. Hur tror du att det kommer att utvecklas här nu? Hur kommer man använda den här sänkningen, alltså brett i landet? Kommer det bara vara nyanställningar och sänkningar av priserna eller kommer det användas på andra sätt också tror du? Ja, alltså, det är ju en arbetsmarknadspolitisk åtgärd. Ja. Det har Anders Borg och även vad heter Annie Lööf varit oerhört tydliga med. Mm. Man vill skapa flera arbeten företrädesvis till unga människor och då är ju restaurang- och hotellbranschen unika. Mm. Alltså vi är ju otroligt duktiga på att ta hand om unga människor och få in dem på arbetsmarknaden. Och det är därför jag tror vi har fått den här sänkningen. Mm. Sen så sa ju faktiskt Anders Borg också att det är oerhört viktigt för man vill ha samma nivå. Alltså tidigare så har vi ju haft en hämtmatsmomssats på 12% och sen sätter du det ner så ska det helt plötsligt bli 25%. Inkonsekvent. Och det skapar då otydliga regler och möjligheter för skatte, gråzoner ska vi säga. Just det.
Och det vill man då få undan. Så det är ytterligare en anledning att man liksom vill städa. Nu är det så här att jag måste tacka dig så jättemycket. Du får säga en sista grej om du har något budskap. Ja. Men vi måste rusa in i köket sen. Då ska jag säga en sista sak som har kommit idag. Och det verkar som att vår regering nu inte kommer att driva frågan om ålder, alltså begränsningen, så att när man går in på en krog eller på en nattklubb eller någonting, så har det varit ett förslag om att alla ska kunna, alltså 18 år i gränsen, man fick inte sätta reglerna själv. Det verkar som att man har dragit tillbaks det här nu, så krögaren, krogägaren, nattklubbsägaren får själv bestämma. Trevligt, tack så mycket.